Bredgränd 2 i Gamla stan. Sprungit upp och gjort samma sak. Sätt den här. Ja, jag vet. Jag tycker knäcka av den. Typ BV. Eller något. Ja, stänger in då. Inte så bra. Är det någonting där eller? Du eller jag? Prova igen. Jag rör ju knappt den. Fan vilken bra stopp. Var är jag? Nej, det måste vara du. Telia. Det är ett dåligt bolag. Va? Telia är dåligt. Telia, det är ju bra grejer.